Då ska vi ange hur stor andel av den här figuren som är färgad. Jag tittar och ser hur många såna här trianglar jag har. Jag har fyra stycken större rutor. här och Varje ruta är indelad i fyra små. Så fyra gånger fyra. Jag har 16 stycken sådana här trianglar. Och Jag kan räkna dem. En, två, tre, fyra, fem, sex, sju, åtta, nio, tio, elva, tolv, tretton, fjorton, femton, sexton stycken. Så jag räknar alltså med 16 delar. Så där. Och hur många är då färgade? Jo, det är en, två, tre, fyra, fem, sex, sju, åtta, nio. Så nio av de här sexton är färgade.